Hejsan, nu ska jag visa hur man äter en banan. Så skalar man den hur man vill. Sen äter man. Och fy fan, jag var inte öppen. Och som lovat så frågade David om jag skulle försöka flyga. Nu ska jag försöka med. Det är inte så bra. Hej då.